Då kommer vi till namnet, och det är därför vi kanske är här, för att känna er det. Hans namn kommer att vara Alexander Erik Hubertus Bertil. Och hans tilltalsnamn blir Alexander. Och hans titel ska vara hertig av Södermanland. Så jag önskar familj, så som den unga prinsen, allt gott för framtiden.